I Sunne i Värmland bor Mia, Peter och deras fyra barn Jonathan, Johanna, Julia och Josefin. Hej, jag heter Josefin Torell och jag är 14 år och jag är Jonathans yngsta lilla syster. Och det var så att min storebror var med om en dykolycka. –23-åriga Jonathan och hans kompisar var på väg hem från en festival– –när de bestämde sig för att ta ett nattdopp. Vad de inte visste var att vattennivån sjunkit drastiskt. Jag kommer ihåg att jag slängde mig ut över bryggan. Jag drar i någonting i botten och det skrapar i. Och sen så fungerar inte armarna och benen. Och jag ligger upp och ner med ansiktet rakt ner i vattnet. Jag ligger och väntar på att mina kompisar ska uppfatta att min situation håller på att bli väldigt allvarlig och att jag är på väg att drunkna. Nu funkar inte min kropp, så ni måste hjälpa mig. Jag satt i bilen och såg att det hade hänt någonting. Brandkåren kom och ambulanserna, men jag förstod inte att det kanske var min son. Så. Jag tänkte väl hoppas att han inte är död. Det var min första tanke. Man tänker liksom direkt att Gud, nu kommer vi behöva gå på begravning. Jonathan hade brutit nacken på tre ställen och var förlamad från axlarna och ner. Jag är uppgiven och sörjer mina förlorade förmågor. Jag identifierade mig mycket med min styrketräning och just nu känner jag mig som en ganska tanig, hjälplös person. Min självständighet är fullkomligt borta. Det är svårt just nu att se ett ljus i slutet av tunneln. Vill du se mer? Kanske se mer Sofias änglar på Dplay, då klickar ni här. Och där finns det andra bra serier och dokumentärer ni måste ta del av, väldigt bra grejer. Och vill ni ha fler såna här klipp, då prenumererar ni på Kanal 5:s YouTube-kanal och då klickar ni här. Nej, klickar du där?